Det här är början på en ny let's play. Tänkte börja med att bygga ett hus. Lät också. Så, ja. Och något slag så vill jag köra på 1.6. Så jag ska komma ändra det. Ja. Det finns inte så mycket att säga. Staket behöver vi. Jag tror inte att det ligger så kan vi också göra. Jag kommer inlåta av det och ge det till Bully. Det är så bra vi kan mycket av den. Och jag har inget redigering, ja, så jag kan inte redigera eller göra timings på det här. Tyvärr, jag kan inte spåra fram lite eller kolla.
säga det här så kan ni ge lite chat. Så att ni ska kolla. Och om ni skriver så att jag hade ett redigeringsprogram typ på Sony Vegas eller något. Så skulle jag sagt, då klipper vi här nu. Och sen så skulle jag säga att ni är uppe att ha något redigeringsprogram. Bam! Så att det ser ut som ett litet Det är bra att man får riktigt när man inte finns något. Kanske ska prata lite högre. Igen. Så. Och så. Jag kommer inte bygga klart det. Jag vill se till första delen direkt. Jag har tänkt att det ska vara ett stort hus. Så den är fin. Bakgrunden tycker jag. Tycker inte ni det? Jag ska se länge sist jag sitter på toa. Någon kommer ut så ska jag kolla. Jag sitter inte längre än jag när jag sitter på toa. Jag ska få den.
ramla ut från golvet. Jag ser. Vi kollar. Stor bil. Tycker ni inte det? Jag kan inte klicka på ett. Alltså, vi ligger oss. Vi kan skriva en bil. Jag kommer säkert bygga en väg till bil. Det är lite sånt där långt ifrån bil. Det kommer bli lättare att se sen när man blir klart. Jag kommer utöka till en stad eller något. Så kommer vi på den här kanten.
Really close. Det var allt. Där är jag. Och